här har jag ett startvärde. Från 2012 till 2018 minskade antalet fiskar i en sjö från 10 000 som är mitt startvärde då till 6 000 år 2018. Hur många fiskar fanns det i sjön 2022 och minskningen i procent har varit den samma varje år? Så då säger jag först så här, antag, årlig förändringsfaktor. Är x. Och så tar jag då 10 000 här då. Multiplicerade med den årliga förändringsfaktorn. Och så sen tog du antalet år då från 2012 till 2018. 2013, 14, 15, 16, 17, 18. Det är 6 år. Sådär. Och det här ska bli detsamma som 6 000. Så jag får dela med 10 000 på båda sidor. Så får jag x upphöjt till 6. Är lika med 6 tiondelar. Så x är lika med 6 tiondelar. Upphöjt till en sjättedel. Sådär. Så då är frågan 6 genom 10. Det går att förenkla det. Om jag vill. Och så upphöja det till 1 genom 6. 1 genom 6. Sådär. Så får jag att x är ungefär 0,91839. Alltså lika med 91,839%. Det här är förändringsfaktorn i procent. Så om jag vill veta hur stor minskningen är varje år så får jag ta det här talet minus 100%. Så. Men i uppgiften här så ska jag använda mig av det här värdet. Av den här årliga förändringsfaktorn. Så vi ska titta på år 2022. Och då får jag gå från år 2012, 2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Det är 10 år. Då har vi 10 år. Sådär. Och det gör då antal fiskar. Y är då. Så tar jag Y. Är lika med det här startvärdet som jag hade. Det var 10 000. Multiplicerat med den årliga genomsnittliga förändringen. 0,91839 upphöjt till antalet år som var 10. Så jag har 10 000 gånger 0,91839. Och så ska jag upphöja det här till, vi ska se hur många år det var. Ja, det var 10 år. Sådär. Och då får jag det till 4268 kronor. Nej, förlåt. 4268 fiskar är det ju. Det handlade ju om fiskar i den här sjön. Fiskar, ingenting annat. Så jag skriver att Y är ungefär då 4300. Så svar. År 2022 fanns 4268. Det kan vi skriva som 4300 fiskar då. Så, och nu känner jag natten har blivit för sen. Så jag önskar god natt till er. Nu kanske ni ser filmen på dagen här. Men hos mig är klockan lite drygt 1 på natten. Jag önskar er lycka till när ni löser de här uppgifterna. Jag ska stiga upp tidigt imorgon. Så nu säger jag god natt.